Den förra ägaren, de renoverade ju huset. Hallå? Det bor ett barn här. Det har nog bott ett barn här. Alla om sin diakon. Det är inte bor någon pojke här bredvid, va? Nu kommer jag! Lukas. Hej! Du, dörren har bara gått igen. Just det, precis. Och det är de som har köpt Peter och Jennys gamla hus. Du vet vad som hände där, va? Huset. Det är något så jävla konstigt som händer här. Han har gjort. Vad vill han, Lukas?